Vad är kultur? Hur definierar du kultur? Kultur... Ja. Hur är det? Kultur är ju jäkligt viktigt. Mm. Men jag tycker vi kapar skiten här, va? Mitt okay. namn är Messiah Hallberg. Ja. Jag är som en mental coach, kan man säga. Okay. Jag är som en personlig tränare på gymmet, men istället för att ge er större muskler så vill jag att ni ska tänka större. Så okay. är det. Hur ska vi tänka då? Hur ska vi tänka större då? Hur ska vi tänka större då? Vi måste tänka. Hur ska vi tänka större? Kan du berätta? Jag sa tidigare, va? Ja. Att jag var som en personlig tränare. Oj! Ja, ja det sa jag. Ja. Och det stämmer, man måste tänka stort. Okej, okay. okej. Okay. Vad är det jag växte liv? Upp. Ja, jag växte upp i Falun. Ja. Det är en liten, liten bruksort ja, nu, där ja, jag ja. Växte upp. Ja. När jag var 7 år gammal förlorade jag båda mina föräldrar i en hemsk, hemsk brand. Alltså, Här sitter jag idag, inga ben. Nähä. Ett fungerande öga, peruk. Ja. Jaha, det var det bästa som hände mig, va? Ja, det var det. Ja.